Men det kan ju inte vara bättre att komma tillbaka än när vi ska ha USA-val. Och med USA-slipsen på också, ja, exakt. Nu börjar nedräkningen till november. Ja, det får man verkligen säga. Det är ju bara en gång vart fjärde år vi har en sån här nedräkning. Och mer spännande än någonsin får man säga att det är just nu. Mm. Och natten till idag så inleddes då Demokraternas konvent. Vad är ett konvent egentligen? Ska vi börja där, Markus? Ja, precis. Där bör vi verkligen börja. För det här är något vi inte är vana vid i Sverige. Det här är ju en slags partikongress som bara hålls då vart fjärde år just när presidentvalsår. Och ni kommer ihåg alla delstaterna som hade primärval och röstade i våras. Vi fick massa vinnare. Ofta var det Joe Biden. Ibland, som i Colorado här, så var det Bernie Sanders. Och ja, det var ju alla de här delstaterna, kommer ni ihåg det? I full fart och på tisdagarna ofta som skulle nå fram till konventen. Konventen har blivit försenade. Ni ser, det är ju inte juli nu när Demokraternas konvent ska vara. Och även så blev ju en del av primärvalet försenade på grund av pandemin naturligtvis. Mm.